Ge exempel på en andragradsekvation som har två reella rötter. Det bästa ni kan göra är här. Enklaste menar jag. X upp till 2 är lika med 4. Det räcker den. Då har du reella rötter. Har en dubbelrot. Ni har ju dubbelrot, så ni måste ha bidarna då. Dubbelrot. Ni måste ha den här. X plus 5 upphöjt till 2 till exempel. Så om ni expanderar den så har vi lika med 0. Så har vi x upphöjt till 2 är därmed 10x är därmed 25 är lika med 0. Det är ett exempel. Eller ni har bara en rot där, så två dubbelrot heter det. Vad ni kan göra också är att ni till exempel x sätter med 3 till exempel upphöjt till 2. Är lika med 0. Expanderar ni den, x upphöjt till 2, minus 6x, adderar med 9, är lika med 0. Det är också dubbelrot. Okej, se, saknar reella lösningar. Det enklaste är x upphöjt till 2, är lika med negativ 16 till exempel. Så om jag ska göra den till lika med 0, så är det x upphöjt till 2 plus 16 är lika med 0. Och här om jag ska göra det lika med 0, så x minus 4, x upphöjt till 2 minus 4 är lika med 0, till exempel. Ett exempel, några exempel bara. Vad ni kan göra är att ni har x upphöjt till 2, addera med p, x addera med q är lika med 0. Och sen ni har ju x är lika med negativ p genom 2 plus minus roten ur. Här p genom 2 upphöjt till 2 subtraherar med q. Och sen bestämmer ni vad det är p och min q. Vill ni ha två reella rötter, så det här måste vara p upphöjt till 2. P genom 2 upphöjt till 2 minus q ska vara två reella rötter. Det ska vara större än 0. Så till exempel, jag har bestämmer jag att p är 4 genom 2 upphöjt till 2. Och sen q måste vara, därför det här är ju 4 minus q. Så kan jag bestämma q är 3 till exempel. Så har jag redan. Så mitt första exempel nu då i A, igen, om jag ska ge ett exempel igen, så har jag x upphöjt till 2, addera med 4, x, addera med 1, är lika med 0. Då har jag 2. Nej, förlåt, inte 3 ska det vara, som jag såg här, som jag har skrivit där. Okej, okay. Dubbelrot, om det är lika med 0 så har jag 4 där, minus 4 ska det vara. Så i b kan jag skriva x upphöjt till 2, addera med 4x, addera med 4 är lika med 0. Därför den här blir lika med 0. Om jag vill ha utan, se nu då, så det måste vara q är större än p. Så har jag 4, så drar jag med 5 till exempel. Så har vi x upphöjt till 2, addera med 4x minus 5, eller mycket större. Eller mindre än 3, alltså om jag ska göra det till 2 den här, så passar allting i A. 2, 1, 0, minus 1, allting där. Så har vi 2. Här är det bara en som jag kan använda. Här är det 5, 6, 7, 8, uppåt är det. Passar i C. Jag hoppas att ni förstår.